Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Ja, ni fattar, jag har fått tag på The Holy Grail av öl liksom. Det är liksom föregångaren till alla Deepas. Den är världens, den är världens näst högst klassificerade Deepa. Den enda som ligger före på Rake Beers skala då är ju den här heter ju Pliny the Elder som var föregångaren. Den enda som slår den här på världslistan är Pliny the Younger, det vill säga en senare utgåva. Men det här originalet, det är liksom föregångaren till allting, så det är lite av en holy grail. Jag har lyckats få tag på den här. Jag är med i en ölgrupp där vi beställer öl och grejer. Han som förmedlar ölen där har en kompis som åkte till Russian River Brewery och köpte upp ett gäng av den senaste batchen. Det är en limiterad release, det släpps bara några stycken varje år. Och han tog med några stycken. Jag har fått betala pengar för den här. Jag har gett 300 kronor helt enkelt. Det är väl smälla man får ta. Jag har en kompis här som ska få testa också. Så är det. Jag har också en fusklapp här också. Det som ska sägas, det är också att den här är pinfärsk. Jag sa just här till Tommy att den är inte ens en månad. Så den är så färsk som möjligt. Så jag kommer dricka den idag eller imorgon. Det blir idag. Sen kollade jag på datumet. Det är den 28. Den var tillverkad 28. Så den är en månad exakt. Så vi dricker den också helt enkelt tokfärsk. Så, nu har vi herdestund. Har man det? Snart har vi det. Ska vi gnälla på något? Det kan vi göra, absolut. För om man nu har ett sånt här fancy bryggeri, det var lite sån där, då ska jag inte gnälla, för jag tänkte att varför har de bara en tråkig etikett? Men det var det inte, de hade ju en sån där grej, och då är det roligt, fast det känns mer som eltejp, men ja. Sen är inte etiketten jätterolig, men det måste vi inte gnälla på. Kommer vi bli besvikna på den här? Vi klockar in den på 4,5 overall, och det är 270 000 incheckningar på den här genom tiderna på Untappd. Kommer vi bli besvikna på den när vi har druckit så jättemånga humlestena diper? Förmodligen kommer den inte liksom vara så fantastisk som man vill. Men ja, den här föregångaren, och det var den som startade hela den här grejen. Det är en fantastisk grej. Ljus, inte så hazy. Åh, det doftar humle. Lite styrka och bäska. Klassiska IPA-toner, föregångare. Inte så mycket skum. Mer skum om man hällde lite mer aggressivt, som jag gjorde. 100 IBU, International Bitterness Units, mest för, ja, unit. Ja. Ja. De humlesorterna vi har använt, eller vi, Russian River Brewing Company från Kalifornien, vet inte om jag sa det, är Amarillo, Sentinel, CTZ och Simcoe. Som jag sa, det är en kanondipa, men utvecklingen har gått framåt, och den är ju inte magisk, det är den inte. Den är bra, den är en jättefin, den är välbalanserad och jättefin, men jag blir smått religiös. Skojar du? Otippat. Jag också. Otippat. Mm. Då kan jag plocka några bra öl som ni kan få testa. Nej, den är så len. Inga eftersmaker. Alltså inga, den är liksom ren i smakerna. Det är den. Superclean. Hur smakar? Antappsnittet ligger på 4,5 och det var 270 000 incheckningar som jag sa. Ratebeer har 4,27. Det var 100 i stil, 100 overall, och det var 2 på topplistan som jag sa där. Det är bara den senare versionen som är bättre.
Så världens näst bästa dipa. Jag tycker inte att det är där idag. Utvecklingen går åt hemre. Men det är också en klassisk grej. Och det är en klassisk dipa. Och den är först. Och det får vi ge den. Den är kanonbra. Sen har ju de här senare deeperna, eller Imperial som man har, de har ju liksom sönderbombat det med humle, så att det har blivit en tokfärsk grej. Tokfärskt tvång av den. Den här har nog inte riktigt, den här står sig nog lite längre på flaska än många av de tokhumlade deeperna. Supertrevlig. Jätteglad att jag har fått testa den här. Du tyckte nog inte om den så mycket. Jo, jag tyckte jättemycket. Det är jag som är gnälligast här alltså. Jag som borde liksom gå ner på knä och be till Gud nu. Men jag har tagit fyra klunkar. Ja. Men det är en smak av rabarber och sen eftersmak av päron. Det är liksom ja, men det var andra. Många smaker som är goda. Så jag vet inte, tänker jag, rabarber. Jag känner inte rabarber, men däremot så har du lite av den strävheten kanske. Ja, den kan finnas. Absolut, absolut. Och så friskheten, ja men citrus såklart, men päron. Ja, någon i sån här sötma efter päron. Mm. Men jag måste få... Don't touch my beer. Jag kan sitta här och analysera den här till fan ta mig, det tänker jag inte göra, utan jag tänker ta och avsluta här och sitta och njuta av den här med gott sällskap. Det här var en fantastisk upplevelse. Och det kommer ju inte ske igen förmodligen då, och framförallt inte så här färsk då. Men ska vi gå till det här med betyg då? Det är ju världens högst klassade, näst högsta då. Men 4-5 antappsnitt. Är den 4,5? Ja, det är det lätt. Lite förvånande att ni tycker det, men ja, bra. Då är jag den som drar i spaken här då. Då känner jag lite lägre. Nej, men det är det. Vi kör en 4,5. Jag kör bara snitt och håller med 4,5. Nej, jag tycker den är lite sämre. Den är inte 4,5. Vi är maxat nästan. Du tycker 5 nästan. Nej, jag tycker mindre. 4. Ja, men jag är också. Jag är också 4,2. Inte så dåligt som en 4. 4,2 säger jag. Ja. Men vi har haft en upplevelse. Men den var kall och god. Den var kall och god, så är det. Jag tog faktiskt fram den för att det är väldigt kallt längst ner i kylen. Så jag tog fram den så att den skulle få lite varmare. Den kunde ha varit någon grad varmare om man ska vara kinkig. Den slår inte en Amarone. Det kanske den inte gör. Nej, men med det här så avslutar vi. Nu har jag druckit en Pliny the Elder från Russian River Brewing i Kalifornien. Det trodde jag aldrig jag skulle få göra. Nu har jag gjort det. Men jag checkar in den på lite surgubbe idag på 4,2. Tack som fan. Tja! Thank you.